Lite glids så ska han också få. Lite glids. Han ska få mjukisbrallor och en hoodie också, givetvis. Han var ju 5000 också förresten, det glömde jag säga. Så här, kanske jag skulle sagt det. 5000 kronor riktigt, gärna en applåd till. Så, nu ska vi se här hur det går för de kära plan pitch-polarna. Fan! Yes. Fororna. Fan! Fan, jag känner igen. Fan, nu inte...